Hej på er! Idag tänkte jag göra en video med lite kläder som jag tänkte visa upp från chiquelle.se. Så den här videon är i samarbete med Chiquelle och jag tycker vi börjar direkt. Det här är då lite höstmode som jag tycker, och det är lite klänningar bland annat, men det är höstklänningar så att jag tycker att man kan ha klänning på hösten också. Men vi kör igång direkt utan att jag ska sitta och babbla massa innan videon. Vi kan ju börja med den tröjan som jag har på mig nu, och den har en liten beige, väldigt ljus beige färg, och den har ärmar hit med lite cutouts här, om man ska säga. Och jag älskar Chiquelles material när det är liksom ribbat, för att det är så himla, alltså, behagligt att ha på sig. Det är väldigt så här töjbart och det är skönt. Det är liksom inte någonting som sitter åt, utan det är töjbart liksom och det är mjukt. Nästa grej är väldigt svår att visa upp så här, men ni ser ju hur den sitter på, men det är lång kappa i alla fall. Och den är fodrad, den är jättetjock och superlen. Och så är den grå. Alltså, jag har alltid velat ha en grå kappa. Fråga mig inte varför jag inte har köpt den, men det är inte min stil egentligen. Men jag vill verkligen ha en kappa, och den här är superfin. Dock så måste man sprätta upp fickorna själva, för att de var typ igensydda och jag bara, okej, det är en ficka, men hur får jag in handen? Men ja, tydligen så var det så i många andra plagg också som man köper från olika ställen. Så det var fickor i alla fall när man sprätte upp dem. Och den här är i storlek XS, tror jag. Det står en sexa här, men det står inte så när man köper dem. Det står då i, jag tror det är XS eller 34 eller hur det står. Jag har i alla fall den minsta storleken. Och jag måste säga att ska ni köpa sån här, så ta en storlek större. För att den är väldigt, väldigt tight, alltså vid axlarna och ryggen, eller så är det för att jag är bredaxlad, men jag brukar kunna ha kappor i min egen storlek, så att jag tycker nog att den här är en storlek större måste man ha, för att den är nog lite liten i storleken. Skulle jag liksom göra sådär, så skulle, då skulle det spricka. Men jag tycker den är så himla fin, så jag får väl helt enkelt bara gå med armarna rätt ner, eller så får jag helt enkelt byta den till en storlek större. Men den är jättesöt i alla fall, så jag gillar den väldigt mycket. Och här kommer den första klänningen då, som är militärgrön. Den här har också liksom som en liten ring här runt halsen och sen en liten volang vid axeln. Och där gör jag också att man liksom visar axeln lite mer och att det ser ut som att man har lite större axlar. Men ja, jag får ta det, för att jag tycker att den här är jättefin faktiskt. Och höstig, och sen det här med ett par lårhöga stövlar. Jag kommer tjata om lårhöga stövlar i hela den här videon, men det är så jäkla snyggt att ha det på hösten. I och för sig så har jag det på sommaren också, men det är snyggt året om helt enkelt. Så att det här, perfekt. Alltså det är inte, man klär inte upp så för mycket och inte för lite, utan man kan ha det till vardags, vilket är awesome. Här är då en till klänning, och den här har faktiskt så här mockamaterial, vilket har varit väldigt inne nu på sommaren också faktiskt. Och det här, jag har faktiskt inte så mycket som är i mocka, alltså i klädesplagg. Jag har en body, tror jag. Och den gillar jag sjukt, sjukt mycket. Så att den här färgen tvekar jag lite på. Alltså den är brun, men den ser även lite så här orangeaktig ut. Men alltså den är så jäkla snygg. Och så har den en snörning här bak, vilket jag också tycker är superduper snyggt. Och sen ett par lårhöga stövlar till den här också. Alltså, det kan inte bli bättre. Den här tröjan har jag sett hos så många YouTubers. Och alla har älskat den. Och alltså, jag kan inte säga något mer än att jag älskar den också. Den här har jag haft dag ut och dag in nu när jag var sjuk. Alltså, jag skojar verkligen inte. Den är så stor, den är mjuk, den är fluffig, den är varm. Alltså, så himla mysig. Och så har den så här en liten slits på höfterna, varsin sida. Alltså den är så jäkla mysig, så att den här, den kommer jag ha så mycket alltså. Jag tycker den är så fluffig och bara, här kommer en klänning till, och jag vet inte, men jag tänker på Bente när jag ser den här. Jag vet inte om hon har en sån här, eller så vet jag inte ens varför jag tänker på henne, men den här är i alla fall lite grå kanske. Lite gråbeige. Ja, något sånt. Ni ser färgen. Jag är inte dum i huvudet, säger jag. Ni är inte dum i huvudet. För jag den här är i alla fall jättefin. Den här är också ribbat och är väldigt töjbar. Den har en liten, så här, ett litet kors här bak på ryggen. Och
Den här är också så här höstig och bara mysig. Liksom som en liten touch upp till vardagen, men ändå inte liksom för uppklätt. Jag gillar den. Nu till de första brallorna då. Jag visste inte riktigt vad jag ville med de här när jag beställde dem, men jag tänkte att man måste ju våga testa på lite. Och det här är ett par liksom leggings eller tights eller vad man nu vill kalla det, fast det är i mocka imitation. Och ja, alltså grejen är så här. Jag gillar inte egentligen när man har, om man ska ha en svart tröja till svarta byxor och det svarta liksom skiljer sig för mycket. Så att liksom ett klädesplagg ser lite uttvättat och grått ut. Men det gör ju redan de här, alltså eftersom att det är liksom annat material. Så att den här får man nog inte ha, eller man får ju ha svart om man vill, men ja, jag tycker att de ser uttvättade ut om man har det till någonting som är jättesvart liksom. Fast också hade jag det till en svart tröja, men ja, jag skulle bara testa dem liksom. Men de här är väldigt sköna också. Något tajta, men det vill man väl ha antar jag. Men jag tänker att de här också kan bli liksom, ja men som en, man piffar upp det liksom bara. Då kan man söta lite topp och sen göra de här resten liksom. Här kommer en till liten topp. Och nu ser ni nu att den här jag har på mig är jätteljus. För att det här är ju deras färg som de brukar ha på deras beige liksom. Men den här är mycket, mycket ljusare. Det här är också en sån här liksom, jag vet faktiskt inte vad det kallas så här när man har liksom bara en ring här uppe och sen så. Men det här är en liten topp. Jag tror faktiskt att den går precis där byxorna slutar. Alltså den här är ganska kort liksom. Men det visar liksom inte naven ändå. Men den här är också ribbad och superskön. Jättestretchig och fin helt enkelt. Och här har jag också en till som är likadan ungefär. Fast den har liksom, den här är alltså annat material. Den här är liksom, ni ser att det ränder på den och det är, alltså jag är så jävla dålig på att förklara, den här är stickad i alla fall. Och sen är det svart och sen vet jag inte om ni ser att det är lite, lite glitter i. Så det här är mer liksom en party-tisha. Fast ingen tisha, men en party-topp. Jag tycker de är jättesöt i alla fall. Men den här är lite, lite så här sticksig bara för att det glittrar om den. Den är inte sticksig, men man känner liksom att det, ja. Så ja, jag vet inte riktigt hur det blir att ha den i längden, men den är väldigt fin i alla fall, så man får väl ha den en stund i alla fall. Jag tänkte faktiskt vänta med det bästa till sist, men jag kunde faktiskt inte hålla mig. Så det är inte sista plagget, men det är det absolut bästa, snyggaste, sexigaste, finaste. Alltså wow, wow, wow. På riktigt så är nog det här det bästa jag någonsin fått från Chiquelle. Det är en jumpsuit som är så, jag ska inte svära, det har jag säkert redan gjort i videon, men alltså, den är så sjukt snygg. Den har långärmat och långa ben, så det är liksom som en hel dräkt så. Och sen har den cutouts lite här och var. Här, mellan brösten. Här bak vid armhålorna, eller alltså, här bak, liksom, inte under armhålorna, ja. På ryggen, ja, och där bak. Alltså, den är så sjukt, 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 sjukt snygg. Och jag är så jäkla glad över den. Så att det finns inte. Alltså det här är verkligen, det här är party. Här kommer också lite party. Det här är en playsuit. Alltså en jumpsuit fast med korta byxor. Glitter, glitter, glitter. Och långärmat. Yes, shorts här nere. Och glitter. Massor utav glitter. Den här är, alltså, jag tycker egentligen att det är obekvämt med paljetter. För att man typ skär sig när man, alltså när det går emot kroppen så liksom skaver det. Man skär sig kanske inte, men det skaver. Men det här är superfin. Nu är det kanske inte det här någonting man bara har på vardagen för att den är ju väldigt, väldigt uppklädd. Men den är väldigt fin i alla fall och jag gillar den. Och den har lite, den är liksom inte vit. Alltså jag vet inte vad jag ska kalla den här färgen. Den är inte beige, den är inte vit. Den är typ ljusgul beige guld. Danny! Jag tycker i alla fall den är jättefin och jättemysig. Men väldigt urringad. Så man får väl kanske sätta en lite säkerhetsnål eller någonting vid brösten. Den här väskan kanske ni känner igen. Jag har ju faktiskt en sån här fast i ljusgrå. Och jag älskar den så himla mycket. Så att jag tänkte, nej, jag har tröttnat på färgen nu. För att jag har använt den så himla mycket.
Så då gick jag in och faktiskt hittade den här färgen som jag fastnade för direkt. Den är liksom lite brun och grå. Och mycket mörkare än den jag har. Och den finns även i alltså, röd, svart, blå kanske den finns i. Jag minns inte om den fanns en blå. Men alltså den finns i jättemånga olika färger. Och den är så sjukt snygg. Och den rymmer jättemycket också. Och sen har den två såna här små saker här som man kan knäppa fast ett band i också. Så den här vill jag verkligen rekommendera till dig som vill ha en snygg väska och en rimlig väska som har med dig hela ditt liv i väskan, precis som jag. Och nu till det sista! Ett par jeans. Och som ni vet så älskar jag Chiquelles jeans. Jag har nästan bara jeans från Chiquelles. Och det här är alltså helt vanliga jeans egentligen. Jag brukar köpa med så här slitna jeans. Men de här är inte det, utan de här är bara helt vanliga, blå, stuprör. Ja, alltså ganska simpla, men väldigt sköna. De har väldigt mycket, fan, de har väldigt mycket stretch liksom och de sitter behagligt på kroppen. Så att, helt vanliga jeans helt enkelt. Och det var alla kläder jag hade att visa för den här halen. Hoppas ni gillade videon och tumma gärna upp klippet om ni vill. Och lämna en liten kommentar så ses vi i nästa video. Hej då!